komma upp här. Dit bakom udden. Här det. Ska vi testa? Ja. Ja, det går inte. Det är ganska bra. Ja. Det här just avsaltet. Sen bara något pinna alltså. Yeah.
Den ska inte bli för tunn.
Du kan steka på det där. Ja, jag vet inte börja. Köksval. Ja. Ja.